Välkommen till Parasport Sverige och ett samtal om hur vi kan få mer parasport i Sverige. Jag heter Per Lagerström, jobbar på Parasport Sverige och sitter här med ordförande Åsa Linares Norlin. Vi har tagit fram ett parasportpolitiskt program. Varför har vi gjort det? Därför att vi för ett antal år sedan identifierade ett antal områden som på olika sätt kan påverka hur man hittar vägen in i ett aktivt liv. Och det är områden som idrotten själv behöver jobba med. Det är områden som man behöver kanske, där det kan behövas lagändringar eller andra typer av förändringar som behövs göras. Och det ligger också på individnivå. Och utifrån det så har vi tagit fram ett antal områden som vi ser att man behöver arbeta med. Mm. Och de tänkte vi prata om, och vi har är väldigt glada för att ha Bengt Eliasson, idrottspolitisk och funktionsrättspolitisk talesperson för Liberalerna med oss. Välkommen Bengt. Om jag börjar. En annan sån där hinder och möjliggörare är ju rätten och möjligheten till att få assistans. Vi ska lyssna på Frida Lund, bordtennisspelare från Malmö, som beskriver sin syn på den saken. Hej, Frida här. Jag har en fråga angående assistans och fysisk aktivitet. Det är svårt att komma igång att idrotta utan stöd eller hjälp om man har en funktionsnedsättning. Jag själv hade aldrig kunnat träna, tävla eller åka på läger utan assistans. Men jag vet tyvärr idag personer som inte får assistans för att idrotta eller vara fysiskt aktiva. Därför borde reglerna göras om. Min fråga är då, vad gör ni politiker för att underlätta för beslutsfattarna att kunna tillgodose ert politiska krav, så att vi faktiskt kan idrotta och vara fysiskt aktiva och att det ska ingå i ett dagligt behov? Om jag bollar över frågan direkt till dig Bengt, vad är ditt svar till Frida? Vad kan ni från politiken göra? Det är en fråga som jag sliter med varje dag. Mm. LSS-frågan och den personliga assistansen i centrum av dem på något vis är de frågorna som är allra viktigast att lösa nu, för det är så många problem man löser om vi får till och återställer den till att börja med och sen får en ny och skarpare NSS på plats och småningom. Men det är så mycket akuta delar, och jag tycker inspel här är ett av de där akuta, att dels ser det ut på 290 olika sätt när det är kommunal assistans, att det är väldigt, väldigt olika i landet. Men även på den statliga sidan där assistansen dras in och nyansökningar nästan omöjliga att få igenom idag, så ställer ju det här till väldiga bekymmer. Och lagstiftning kräver ju faktiskt goda levnadsvillkor och möjlighet att leva som andra. Mm. Och då ingår ju naturligtvis att kunna ta sig till och från fritidsaktiviteter och idrottsevenemang av olika slag, självklart. Det finns något, Åsa, det finns något moment 22 i det här, att är man passiv så får man mycket stöd, vill man vara aktiv så är stödet svårare att få. Ja, precis. Och jag tänkte jag måste nästan först ta lite avstamp i att vi faktiskt sitter så här på distans från varandra, nämligen corona. Därför att jag tror att nu så får ganska många uppleva hur det är att ha en funktionsnedsättning. Mm. Man är begränsad. Plötsligt kan man inte göra det man vill och när man vill och med vem man vill och hur man vill. Och jag känner så här, många av vi som har funktion så här, vi har levt hela vårt liv. Mm. För oss är det inte det här någon stor skillnad i den här vardagen. Och jag hoppas att det här också gör att fler kanske också lite får upp ögonen över den frustration som man många gånger kan känna i det här. Därför att många gånger så finns, jag har ju samma lust och längtan som alla andra att få göra saker. Mm. Och att då bli begränsad av, som jag tycker många gånger, små saker blir väldigt, väldigt svårt. Och det är klart jag förstår att man, för vissa behöver assistans, men precis som du var inne på, jag behöver det inte, jag klarar mig själv. Men det är ju inte så att min funktionsnedsättning försvinner av det skälet. Utan jag skulle behöva det här på toppen för att det skulle kunna lösa det hela vägen. För att underlätta hela vägen för mig. Och det är det där jag tror att om man kan liksom väva in det i hela den här frågan. Att det behövs både på individnivå men också stöd på en strukturell nivå. Som gör att man kan underlätta det här
för att få den person som inte behöver assistans att ta sig hela vägen fram. Mm. Jag skulle vilja lägga till en viktig insats där som tyvärr är sällan köpsvara, men som vi nu pushar på och försöker få igenom på nytt, och det gäller ledsagningen. För det är ofta det där lilla extra. Det är den lilla extra hjälpen där kanske personlig assistans är för, vad ska jag säga, för skarp kniv att använda. Och ibland behöver man det där lilla extra, och då är ledsagningen en alldeles utmärkt del. Och där skjuter vi på väldigt hårt för att det förhoppningsvis ska kunna föras in återigen som en skarp insats för många, många fler, för att lägga, vad ska jag säga, den där toppen som du är ute efter. Mm. Bengt, du nämnde ett av dina varma minnen från parasporten med Special Olympics-gänget. Vi ska träffa en av dina kompisar från Special Olympics, Mike Malmer, som beskriver vad Special Olympics och idrotten har betytt för honom. Om jag inte har haft idrott i mitt liv, då har jag suttit in i fängelse. För när man har funktionshinder, det är lättare att hamna fel. Men så har man idrotten. Då har man andra kompisar, så vet man. Man får alltid vara sig själv. Behöver inte förklara egentligen. Och folk tar hand om dig på olika sätt. Mike Malmer är judokan och är också ambassadör för Special Olympics Sverige och är en mästare på att uttrycka sig kärnfullt. Om inte jag hade idrotten hade jag suttit i fängelse, säger han. Det får stå för honom. men det han illustrerar är ju otroligt mycket idrott betyder. Mm. Och Special Olympics och målgruppen personer med intellektuell funktionsnedsättning är ju en grupp som egentligen helt vi saknar ordentligt stöd för den gruppen. Vad säger du om det, Bengt? Nej, det är förfärligt. Vi hade ju en rejäl holmgång inför Special Olympics Winter Games som vi tyvärr inte kom i mål. Och jag är så ledsen för att vi inte gjorde det. Med de sista stöden som hade behövts för att få till det. Den stora internationella tävlingen i år, Östersund. Det var ju Winter Games i sig, där judon inte ingår. Men ändå, alltså det här visar ju på bristen på hänsyn till vad den här fliken av idrotten faktiskt betyder och behöver för att vidareutvecklas. Och det kanske är, om vi pratar parasport brett, så är den, som vi har nämnt, på många sätt eftersatt när det gäller regelverk och resurstilldelning och så vidare. Men Special Olympics ligger ännu längre bak. Och där behövs ännu mer tydlighet från politikens sida, tror jag, för att få till den infrastruktur som behövs för att klubbar, för att föreningar, för att anläggningar, för att tränare ska vara tillgängliga för det här gänget. För då, det behövs så mycket, och det är så häftigt att se vad gemenskapen, idrotten, prestationerna faktiskt betyder för de här människorna. Ursäkta, jag blir långrandig, men det här är mitt hjärta fullt av. Ja. Men det här tänker jag, det här är det jag menar med den här lilla toppen i det här. Därför att här ser vi ett gäng som Mike, som själv ger uttryck för vad han skulle vara om han inte var idrottsaktiv. Och så tror jag det finns nog fler, kanske inte på samma extrema sätt som han uttrycker det. Men det som behövs för det här gänget, det är kanske lite extra ledare. Man kan behöva en extra ekonomisk kompensation som gör att man kan fylla på sitt busskort. Så att man kan åka till träningen och hem igen. Man kan behöva kanske ett visst stöd för att det finns extra utrustning i hallen att låna. Och det är det jag menar. Det är det som är den här strukturella nivån som jag tror skulle kunna göra att det ett litet bidrag som kommer väldigt många till del. Mm. Ja, individuell ledsagning på gruppboendena, glöm inte det. Det där är en viktig del. För många av de här personerna bor ju på gruppboenden och LSS-boenden. Och då kan en individuell ledsagning behövas. Och inte den här allmänna säga att ja, men det ska skötas av gruppboendet och vi gör det i grupp. Och då kan man inte åka till just den träningen, utan då ska vi till biblioteket istället. Mm. Jag vill inte nedvärdera biblioteksförsöket. Nej. Men det blir ju inte det där som du efterlyser. Nej.
Nu börjar vi närma oss resonemanget om också hur resurserna till idrotten ska fördelas. Vi kan ge ord och bild till Stefan Berg, generalsekreterare på Riksidrottsförbundet, som beskriver hur RF ser på saken. Det brukar ju oftast lyftas att det behövs mer pengar. Mm. Och Riksidrottsförbundet och SISU idrottsutbildarna har ju äskat mer medel de senaste åren från regeringen. Mm. Varför har man äskat mer pengar? Vi behöver mer resurser för att klara det här utvecklingsarbetet. Vi behöver sänka trösklarna ännu mer så det blir ännu enklare att komma i kontakt med en förening och komma in i en idrottsverksamhet. Vi behöver också arbeta mycket mer med tillgänglighetsfrågan. Dels hur anläggningar ser ut, alltså först tillgången till en uttaget, men sen också hur en enskild anläggning då faktiskt klarar att ta emot personer med funktionsnedsättning. Och där har vi en del ganska stora utmaningar på olika platser i Sverige. RF försöker också arbeta med att stimulera kommuner att kanske samverka mer så att man kanske kan hitta regionala lösningar över kommungränser för att hitta riktigt bra fysiska miljöer som kommer ta emot ännu fler personer med funktionsnedsättning för att bedriva en bra idrottsverksamhet. Där tror vi är viktiga saker. Sen har ju kommunerna ansvaret för det här, men här måste vi trycka på lite från RFs sida och medvetandegöra, kanske utbilda, men också ställa ganska tydliga krav på att det här måste bli bättre så att alla ska kunna delta i idrott i Sverige. Vad säger du, Åsa, om Stefan Bergs resonemang? Jag tycker det är jätteviktigt och jättebra att han pinpointar det här. Det här är verkligen någonting som idrotten jobbar med. Att få en idrott som är öppen för alla. Det sipprar tyvärr inte ner riktigt ordentligt, tror jag. Mm. Det är så otroligt lätt att man är kvar i de strukturer som man alltid har varit i. Och säger, jo men alla är välkomna. Fast om alla ser ut på ett speciellt sätt i den här föreningen och pratar ett speciellt språk. Som man kanske gör man kanske fortfarande pratar ett språk som många förstår. Men det är en kultur, man kanske klär sig på ett speciellt sätt och man känner... Ja, de säger att jag är välkommen, men jag känner nog inte riktigt att jag är välkommen. Och jag tänker också att jobba med inkludering av parasport, det är en så tydlig grupp när det gäller diskrimineringsgrund. Att om man knäcker koden för hur man välkomnar personer med någon typ av funktionsnedsättning, då knäcker man koden för de övriga diskrimineringsgrunden också. Mm. Vad säger du, Bengt, om RFs bild och det som Åsa säger? Vi ska inte glömma bort att RF får idag i runda slänga 1,3 miljarder. Man gör väldigt mycket gott med de pengarna. Och där finns rätt tuffa skrivningar idag hur den där fördelningen ska gå till. Sen finns det ett bekymmer naturligtvis att det inte silar ner systemet. Men jag tror också att vi är ju beredda från vår sida att faktiskt öronmärka så mycket som 10% av de totala medel till RF för parasport och Special Olympics. För att få till den här faktiska fördelningen. För det är så många behov naturligtvis. Så jag ska inte på något sätt anklaga någon för att inte göra sitt jobb. Men det finns inte en tillräckligt stor kassa för att det bara ska gå och äska mer pengar varje gång man vill göra någonting annorlunda eller göra någonting nytt. Visserligen så är jag helt för att vi kan höja på sikt idrottens anslag. Men jag tror vi måste börja gräva där vi står. Vi måste se först hur använder vi pengarna idag och sen gå vidare. Men som sagt, vi är beredda till krafttag och jag vet att det här är inte populärt hos Riksidrottsförbundet att säga så här. Men jag står för det i alla fall. Men jag tänker också att det väldigt mycket handlar om en attitydfråga. Det är precis som du säger, pengar löser faktiskt inte allt. Utan det är fortfarande en attityd att om jag inte vill välkomna eller känner mig bekväm med att välkomna. Alltså jag får ju ofta den frågan, att hur bemöter man en person med funktionsnedsättning? Ja, hur möter du som man en kvinna? Mm. Det är inte särskilt mycket konstigare. Man tittar någon i ögonen och säger hej, vad kan jag hjälpa dig med? Och jag tror att det är det där, att vi på något sätt bara behöver lite grann klä av det hela. Jag är inte så annorlunda som alla andra. Jag har samma behov, samma önskningar, samma liksom problematik som jag brottas med varje dag, som vem som helst annan har.
Vad tror du att det här beror på? För det är klart att det är inte en massa illvilja. Ja, absolut inte. Nej, vad är... Nej, men jag tror att det på något sätt blir lätt så. Man är i ett sammanhang, man är bekväm, man kan koderna, man vet hur man beter sig i det här stället. Och plötsligt kommer någon in som inte riktigt... Man blir obekväm och man känner sig många gånger obekväm med sig själv. Jag tror att du möter inte det här hos personer som kanske själva har varit utsatt för tuff diskriminering. De vet ofta det här därför att man själv har varit med om det, så att man kan lättare hantera det. Utan det är nog både en okunskap, men oftare tror jag att man är inte van. Nej. Om man tittar på vad RF bedömer att parasport i Sverige ska kosta och vad Parasportförbundets ambitionsnivå, finns det en skillnad? Mm. Vad beror den där skillnaden på och varför har vi rätt? När vi pratar parasport, då tror jag att det är väldigt lätt också att folk tror att vi pratar om vårt förbund. Och att det är vårt förbund som ska ha de här öronmärkta pengarna. Så det är ju någonstans, det är det börjar med det. Att det handlar ju om för all paraidrott i alla 72 idrottsförbund. Och jag tror att om vi ska få till det här att jag ska kunna utöva idrott i den idrott som jag vill. Då räcker det inte alltid bara med att någon säger hej och välkommen, utan då kanske det behövs ytterligare åtgärder för att det här ska bli möjligt. Mm. Och det är där tror jag den där skillnaden blir i pengar. Mm. Det här var ett samtal om parasport i Sverige. Vi tackar Bengt Eliasson, idrottspolitisk talsperson för Liberalerna, jättemycket. Tack Åsa. Tack. Tillsammans kommer vi få fart på det här. Tack ska ni ha. Tack.